allihopa, det är Rymdisar och välkomna till mer Scrap Mechanic. Yay. Så idag har jag med mig Scrappy Gamer, eller? Är det? Ja, eller Kimmo. Ja, i samtalet. Och vi är här inne på min värld. Ja. Så ja, vi är i mitt garage. Det har hänt lite sen sist, om ni har kollat på den här serien länge. Så ja, vi åker ner här. Jag har byggt om det här stället och gjort om det till ett garage. Så ja, här är alla mina bilar. Jag tror jag kan ta det i en annan video. Och så har jag gjort en motoriserad sån här automatisk sak. Ja. Ja, och så har jag kopplat av järnvägen här lite för att underlätta att köra in i garaget. Och den där, det var meningen att det skulle vara något uppe tåg, men det tog bara stopp där vid rälsen. Jag vet inte, eller vid trädet där menar jag, bra Sverige. Jag vet inte varför. Men ja, vad ska vi göra idag? Ja. Ja. Vi ska, jag vet, vi tävlar om vem som kan bygga det bästa flygplanet. Men ja, här är vi, yay. Här så kan vi bygga motorcyklar och där. Där står ju mitt gamla flygplan, just det. Ja, då det... hoppar jag ut här. Ja, här. Man fastnar ju nästan i taket. Jag vet, tyvärr så gör man det nästan. Ja. Och jag då, jag har fått hugga ett hål i taket. För att den ska kunna komma varför ut. Gör du inte bara infällbart? Nej, jag vet inte. Jag tror inte jag har plats. Jag försökte göra den här kompakt. Jag får sätta ett säte där så att jag kommer inte ut typ. Alltså, okej. Okay. Ja. Jag har lyckats komma ut förut, men det är väl någonting. Vi bygger på den här Lättan här. Så ja. Vänta. Okej. Okay. Vi bygger upp en vägg här. En vägg? Ja. Får man se hur man byggt sen. Ja, det är en bra idé. Okej. Okay. Vänta. Ska vi göra en vägg mellan oss också kanske, eller? Det är det ju nu. Jaha, ja, du är på den sidan, okej. Okay. Ja. Eller ska det vara på... Lite längre så. Ja. Så. Ja, så där, okej. Okay. Jag tänker att... Ska man ha sensor? Jag vet inte. Men vi... Jag tycker vi bygger utan sensor. Ja, ja. Inga sensorer. Ja. Inga sensorer. Så vi timelapsar väl härifrån då? Ja. Så där, då var vi färdiga, eller hur? Ja. Ja. Riv väggen. Jag ska göra det nu. Jag har inte målat min särskilt mycket. Nej, jag glömde att måla min. Ja, men det gör inget. Jäklar, och här ser vi en jättefin motorcykel. Eller? Oh, ja, den är jättefin. Okay. Eller jag menar... Oj! Oj, här är min. Och så tar vi en titt på min. Nej, just det, vänta. Innan vi tar en titt på min, har du några speciella funktioner? Ja, nej. Nej, okej. Okay. Men då tar vi min här då. Ja, min hade en speciell jättebra funktion förut, men jag tog bort det. Jaha. Alltså, du har två hjul så. Ja. Jag ska bara ändra lite på motorn. För den är för svag. Nej, fan. Där. Lite starkare. Så där. Kolla, bakom dig. Det är den speciella funktionen. Utfälld. Okej, okay. Men vi kör runt i våra egna. Ja. Ja, nu kör vi runt i våra egna. Ja, men vi sätter upp den här på liften.
Vilken? Bussen? Och jag ska bara ta bort hela den här väggen. Okej. Men ja, vi kör en sista sak här då. Vi gör så här, att vi får lämna motorcyklarna här. Så tar vi en screenshot i thumbnailen och så får vi helt enkelt ladda upp videon imorgon eller något sånt där. Eller idag, just det, idag ska den komma upp. Så jag, åh jädrar, går det bra? Ja. Ja, de ser mig, du måste ju sjunga, de ser mig rulla. De, nej, jag skojar. Nej. De hatar. De hatar att se mig rulla runt på grund av bacon och fiskar och levande vätskor som lever ett liv i dinosaurievärlden. Nej, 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 nej. Titta min, titta min. Just det där hände med min också en gång förut. Innan vi börjar spela in. Det där var inte så bra. Alltså, tänk värst då så kommer någon annan in som är jättekänslig för sånt här material. Och så får de se det. Det här. De kommer fan typ slå sönder skärmen. Det är jäklar, den här spinner runt åt fel håll. Sådär. Men jag måste avsluta nu. Så tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla, prenumerera, kommentera. Så ses vi i nästa video. Eller hur? Ja. Så får ni alls för oss. Hejdå! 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 Säg hejdå då. Säg hejdå! Hallå? Mm. Hejdå! Ja.